Instagram och internet och intranät och aldrig livet och Facebook där alla kan se en och Tinder och Tander och nej, aldrig i livet säger jag. Instagram heter det, Marianne. Och vad är då Instagram och Facebook? Är sociala appar någonting som hela världen kan se? Inte alls. Det är du själv som väljer hur privat du vill vara. Och vilka du vill ska kunna se det du skriver och dina bilder. Det är du som väljer vänner, släktingar och familjemedlemmar. Och vill du ha det just i en liten privat krets, då går du bara in på de tjänsterna som finns på Facebook och Instagram och väljer sekretessinställningar. Så om jag vill att bara mina vänner ska se det jag delar, så väljer jag här. Så. Superlätt. Och som vanligt, när det gäller social media, som med övriga internet, så är det viktigt att du har ett lösenord som bara du känner till. Ja, och vad ska man dela med sig av då på sociala medier som Facebook och Instagram? Ja, men det kan vara bilder från högtider, minnen i största allmänhet, härligt att lägga ut. Man får ju också påminnelser om när folk har födelsedag, vilket är väldigt skönt. Så man kommer ihåg att skicka en liten hälsning eller bara någonting om att man tänker på någon. Sen har ju väldigt många uppskattat att man kan hitta gamla vänner, inte minst gamla skolkamrater. Det är någonting som många tycker är jätteroligt. Och tänk ändå vad bra, man kan leta över hela världen. Och många som känner sig ensamma kan hitta någon gammal kompis bara genom ett litet klick. Och så finns ju det väldigt många intressegrupper som man kan gå med i och dela olika tankar och idéer. Och det kan ju vara allt från hundar, eller man tycker att golf är roligt, eller fiske eller vad det än är. Och Marianne, jag vill väldigt gärna hålla kontakt med dig, även om du bor en bit ifrån mig. Så att jag skulle vilja att du gillar den här fina bilden som jag har lagt upp på Instagram. Det är en höna med en halsduk. Vill du lära dig mer om sociala medier, så ta kontakt med Pensionärsförbundet eller Studieförbundet eller Digidel Center som kan hjälpa till och utbilda. Kolla upp vad som passar dig bäst på din ort.